YouTube. Tja. Vi hade tänkt köra en map som heter... Oj. vi hade tänkt köra en map som heter Payday the Heist. Tror jag. Jag tror det är baserat på ett spel, fast jag har ingen aning. Ja, det är baserat på spelet Payday. Så, vi spånar precis. Spånrummet. Wow. Så, welcome to your Payday. Have your game on at least easy. No breaking any blocks. Expect when told to. There are heaps of achievements and Easter eggs. If you have a choice to go, And Easter eggs. There are heaps of achievements and Easter eggs. If you have a choice to go or look around, there's a secret. Can you see the mobs behind the glass to your right? Yup, yup. Oh. Vi läser fel. Have your game on at least easy. You can hit T to see your chat log. No breaking any blocks expect when told to. You can break item frames and paintings. There are heaps of achievements and Easter eggs. Interact with as much as possible to find them. If you have a choice to go or look around, there's a secret. This map uses a lot of new redstone resources. Can you see the mobs behind the glass to your right? If not, change your game to easy and recopy this map. Men vi ser dem. Ja. Och vi har speciella skin. Kolla vad äckliga de ser ut. Kom, Filip. Ställ här bredvid mig. Ska vi köra den? Ställ här. Så vi har skin också. Vi ser likadana ut bortifrån huvudena. Ja, med olika typ masker. Så, ja. Då kör vi då. Jag antar att man trycker på den här knappen. Har du köttet? Du får inte ha något kött på dig. Nej, men jag har inget kött på mig. Bra, då startar vi. Warning, this will start it for everyone. Good luck. Begin payday. Okej. Open door. Vad är det här? Oh, well. Papper, okej. Swazer gotta find the right apartment. New objective, ring doorbells until you find the right one. Your game of... Okej. Fint. Gud, vilka trevliga dörrar de har. Wait, what? Kom... Inte det här någonting. Wrong door. Hur kan han veta det? Okej. Okay. Här, kolla ut. Kolla in. Jag tror att det är någon standard door. Okej. Okay. Oh! Yes! Okej, okay, var är du nu? Det här känns väldigt läskigt. Du kan öppna dörren utan att... Men han är här. Okej, I'm opening the door. Feel free to look around for a bit. Get some food from the fridge. When you're done, go upstairs and go to sleep. We'll get started tomorrow. Objective. Go to sleep. Okej. Hittar du någon mat? Varför har man en rå kyckling i kylen? Jag vet inte. Oh, det fanns ju jättemycket. Baked potato. Cooked steak. Raw chicken. Det fanns ju jättemycket där. Men det är lite, tog du allt? Jag tryckte på knappen. Ja, men det hinner man inte med att göra. Ja, men nu kan man... Här. Hål kanske är bra. Ge mig allting. Så kan jag dela upp det. Ja, jag kastar ut där. Okej. Tårta! Jag vill ha den. Har du någon mer mat eller så? Nej. Okej. Okay. Ja, så. Boom! Jag slänger ut det som är till dig då. Boom. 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 Du får en kyckling också. Kan vi grilla. Jag tänkte det här. Vi grillar den råa kycklingen. What? Ja. Vi fick achievement! Ja, vad nice. Det här är grymt. Okej. Okay. Hur går man upp nu igen? Jag antar att vi går upp för trapporna som är bakom dig, Filip. Vad är det här? Åh, det är ett akvarium! Kolla in! Åh, gud, vad snyggt! Ja. Men jag tror man går upp för trapporna för att komma upp. Ja, jag tror också man gör det. Kan vara så. Ett paket. Ja, ett paket.
Ja, det här är min stol. Mm. Ja. Okej, vad finns här inne? Jag kollar random. Din. Put useless items in it. Okej. Okay. Just objektivet var ju att sova, men vi sover inte än. Vi går upp Jag hittade en hemlig dörr. Fast det finns, fast det verkar inte finnas någon väg in. Ska vi leta om det finns någon? Men våra objektiv var ju att vi skulle gå och sova. Och här inne är sängarna. Så om vi bara sover så tror jag. Vänta lite. Aha. Jag faller igenom världen. Jag ska se om jag kommer göra det. Jag faller också inom världen. Nu väntar jag tills vi har vaknat. Så. Fallout. Orders. Asch, vänta, vänta, vänta. Vi har ju mat här. Wow! Okej. För lite jobb så får man ganska mycket Wow. guld och 10 himla diamanter stora som en näve. Det måste vara något speciellt jobb jag gjort. Okej. Sleep well. Sleep well. Ska det inte vara typ slept well eller bara? Jag menar. Ah, skitsamma. Here's your payment from your job last week. The black market dealer shops are behind the painting in the library. Men det var vi ju nyss. Jag tog lite kyckling därifrån, men Men jag tar också lite. vi kan komma tillbaka dit sen. Ja. Åh, hjälp. Kommer du? Ja, jag kommer. Gå inte för fort, det är pressure plate. Ja. Walk on the pressure plates to enter the different shops. I suggest buying a weapon first. Without one you'll have no hope in coming back alive. Okej, jag tror det är ganska smart. How to buy? Det vill jag gärna veta. Item place the correct To buy an item, place the correct amount of the item indicated in the hopper left to dispenser. Warning, all shops only carry 5 items. Okay, when you geared up, go through to the heat selection room to begin. Okej, jag ska nog köpa en sån här stil machete. En stål machete. Okay. Eller vänta lite, skulle man sätta den... Nej, nej, gör inte det! Bra, varför inte? Här är ett diamantsvärd. Men det är 4 guldblock. Men så jag köper en diamant så. Du. Den här är väl inte alls av stål eller det kanske är ett iron stål eller en svärd. Ja. Du. Har vi en crafting table här eller? Ja. Jag tänkte att om vi lägger vilket du, jag ska crafta mina gold nuggets till 4 block var det, eller? 4 blockar. Okej. Jag köper en sån här compound bow eller vad heter det? 2, 3, 4. Åh, Filip. Ja. Kan jag få 4 stycken nuggets av dig? Ja. Okay. Jag är här nere vid crafting tablen. Okej. Okay. Jag ska bara köpa lite pilar. Nere i köket alltså. Kan du komma fort, snälla? Nej. Jag försökte crafta ett block med 5 nuggets och 10 diamanter. Oh! Nu tänker vi jättegalet. Vadå? Vi fick nuggets. Vi har inte på långa vägar tillräckligt med blocks. Oh. Så, vi får jag har ungefär hälften av pengarna kvar. Jag har 16 gånger. Jag tror jag ska ändra lite videosättning så att det inte laggar så jättemycket. Vi tar 8 chans. Sharpening stone, vad det är. Och där fryslaggar det. Och det här laggar lite mindre. Bra. Jag kommer
och köper weapons and stuff. En stilmachete. Vad är det för något svärd? Jag tror det är ett iron svärd, men jag vet inte riktigt. Den här är bra. Jag köper en stilmachete också. Det heter till och med stilmachete. Okej, så jag använder pengarna till att jag uppgraderar min också. Det kan man göra på en server. Okej, nu har jag en compound bow, 16 pilar och en stilmachete med sharpness 1. One cheap sharpening stone. En diamant. Advanced sharpening stone. 4 gold ingots. Man kanske ska köpa några armar också. Oh! Achievement! Vad man ska få här då? Vilka kevlar helvet. Uppgraderar du ditt svärd eller så? Ja, det gjorde jag. Köp ni sett. Mellant. Okej. Man kanske inte borde slösa bort alla sina grejer från början, men... Ja. Jag tror vi kommer få massor sånt här. Ja, vad menar du? Finns det någon mer jag kan köpa? Ah, 4 gold ingots var det. Okej. Jag ger dig en diamant där. Ja, just det, man behöver ju levlar. Fast jag har levlar. Arm. Jag har läder. Jag har läderhatt och läder chestplate. Weak kevlar helmet. Köpte du allt? Köpte du kevlar och så eller? Jag köpte kevlar och den här. De två köpte jag. Ja, jag nog också. Gör du. Eller vänta, vad finns det mer? Man lägger ner 4 lapis. Jag har ingen aning om när man får det, men jag tror jag lägger in mina. Jag ändrar lite plats mitt inventory. Pengarna har jag där, kolan kan jag bara ha. Okej, jag är redo. Jag är också redo. Eller vänta, jag ska se. Okej, jag har varit. Här har jag inte varit. Ska vi se vilka han ska få någon? Jag tror bara att det är potions här. Jag tror inte vi ska satsa på det nu. Fast för en kvot. Vet du mycket vet du vilket som är värt mest? Diamant av det vi har alltså. Neverquartz eller något. Jag vill skita i att köpa sånt. Jag tror att just nu så är det onödigt. Ja, det är en känsla av det. Ja, jag håller med. Okej! Hey selection. Vänta lite, jag blir inte tepad. Ja, så nu. Jag var lite lagg. Kom. Okej. Vad finns här? Greenbridge 2. Diamond Haste. Vi börjar med den första, men inte än. För... Eller ska vi börja nu? Okej, vad fint. Eller vänta. Jag tror att... Jag ska kolla upp en sak bara. Kommer snart. Det var allt för den här episoden. Hoppas ni gillar den. Gilla i så fall. Ja. Så Azeroths kanal kommer vara i description. Ja, yay. Så jag tror inte han spelar in nu, men... Nej, det gör jag inte. Han spelar inte in den här serien, men... Nej, det är... Ja. Gilla videon om ni gillar den. Så... Ja. Hej då. Prenumerera.